Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens lilla adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Sunkist adventskalender. Det är 25 luckor i den här och Sunkist är ett, om jag inte missminner mig, ett brittiskt märke. Och Sunkist säljs på ställen som Normal och Dollar Store. Det är lite oklart om den här kommer finnas på alla Normal och alla Dollar Store eller bara en av dem eller på vissa butiker. Men det är där ni kan få tag i dem i alla fall. Så det här är alltså Sunkist 25 Days of Beauty Christmas Advent Calendar. Och Sunkist är ett märke väldigt likt i prisklass som Teknik. Och W7 och så. Och jag är ganska säker på, när jag ser här, ni ska inte få se spoilersarna, att det är samma person som gör de här som Teknik. Men oavsett vad så ska vi köra igång nu. Och jag vet inte, öppnar man de här eller? Ja, det gör man. Så vi kör helt enkelt igång. Det är en sleeve här som jag antar att vi ska ta bort. Ah, okej, okay, nu bröt jag hela packningen. Vänta. Det är liksom som en liten, som en sleeve. Jag vet inte vad man kallar det på svenska. Som ett lås på kalendern liksom. Men så här ser den alltså ut i sin fulla glory. Innan vi kör igång bara första luckan så vill jag säga att jag tävlar ut 2 stycken stora Body Shop 13,95 kronor adventskalendrar. Jag tävlar också ut en vegansk från Revolution. Jag har öppnat över 15 adventskalendrar hittills. Det kommer massor fler. Så glöm inte bort att prenumerera. Häng med mig på kanalen, skaffa lite nya vänner. Lämna gärna en kommentar. Men nu, Sunkist. Let's go. Where the fudge you ate. Lucka nummer 1. Gud, den här är sån här som är svår att se. Här är lucka nummer 1. Ska vi se. Nej, jag kan inte trycka med nageln igen. Jag får hämta min trusty pincett. Det här var i alla fall såna här luckor som jag kan bryta upp något sån här smidigt. Första från Sunkist är Warm Nudes. Och jävlar vad fin. Kolla ögonskuggspaletten. Lite mer tanke tycker jag. Om det här är samma som gör Techniques till exempel, så är det lite mer omtanke i de här. De har ett namn, det är ordentligt brandat. Det står mer än bara eyeshadow på baksidan som det gör på Techniques varianter. Det kommer ni få se snart, för Techniques kalendrar kommer också upp på kanalen snart. Superfin. Första luckan, superfin. Den där ska jag göra en look med snart. Här nere har jag lucka nummer 2. Nu ska vi se. Here's There's happiness within, står det. Där i är det en liten pensel. Och ni vet vad jag tycker om penslar i kalendrar vid det här laget. Vad ska jag med den här till? Det är lite oklart. Det är en väldigt, väldigt billig kalender. Jag betalade strax över 100-lappen för den. Nu ska vi se. Lucka nummer 3. Så jag kan inte förvänta mig för mycket, såklart. Där i är det en liten fil, men det är en fucking guldig fil. Livet. Det här lever jag för. Det här är mer okej än de andra vi har fått. 3 var det. Vi ska ha nummer 4. Och nummer 4 är Wake Up and Make Up, står det på den här luckan. Då ska vi se om jag kan få upp den lilla luckan. Där i är det i alla fall 2 penslar, eller snarare 2 svampapplikatorer. Som sagt, jag har sagt det förut och jag har sagt det igen, använd inte de här till någonting annat än glitter. Jag förstår inte, men 3 riktiga skitluckor i rad hörni. Nu får du börja steppa upp. 4 var det. 5, den har vi här nere, jag tror inte ni ser ett jävla skit, I'm so sorry. Men de här luckorna som man öppnar, som man liksom tar sönder och öppnar, är så jävla svåra att visa er, I'm so sorry. 5, är vi på. Åh, hej! Kom igen. Där i så är det en liten läpppalett som heter Ultimate Pout. Och it looks gorgeous. Verkligen super super fin. Luktar riktigt illa. Kan jag berätta. Men fin, super super fin. 5 5 5 6 6 6. Oh, ett rouge. Sunkist Blusher står det här. Den här ser jättefin ut. Vill ni ha en video där jag testar allt det här, så lämna en kommentar om det där nere, är ni snälla. Superfint koralligt blush. Beautiful! 6 var det. 7 har jag här uppe, längst upp. Jag snurrar på den här. Det var en väldigt, väldigt fin kalender, kände jag. Nej, ja, oj. Det är inte så lätt att öppna den om jag öppnar från fel håll. 7, oj. Fattar ni hur stökigt det är i den här lokalen, eller efter att jag har öppnat sådana här jävla kalendrar eller? Sedan är det, oj oj oj, Sweet Berry, oj vad fin. Kolla.
Ögonskuggorna har till och med små stjärnor liksom uttryckt i sig. Shit, vad söt. Det var verkligen över förväntan, de här små söta. De små söta. Här har jag nummer 8. Kom igen, men alltså. Jag blir så ledsen. Här i är det som små stickers. För naglarna, för ansiktet, ingen vet. Ingen bryr sig. 8. Förlåt. 9. Ni vet att jag försöker vara positiv, men sådana där luckor blir jag bara så här. Vad ska jag med dem till? 9. Där är det en liten ögonskuggspalett. Hoppas den överlevde. Tror ni att den överlevde? Åh, kom igen. Nej! Åh nej! Den gick sönder jättemycket. Det var mitt eget fel. Den var jättefin. Kommer inte öppna den här så att det sprider sig överallt. Det är en silvrig, en svart, en brons och en vit. Eller en vit skimmer. So sorry now. Tur att jag har så mycket grejer efter alla dessa kalendrar. Jag kan inte behålla allt. 10. Det betyder inte att jag behöver slå sönder dem. Det finns ju någon annan som kan behöva dem. Mer än mig förstås. Lucka nummer 10 är ett lipgloss. Det är lipgloss i färgen oklart. Ska vi... Oj. Vad jävla pigmenterad. Ser ni vad pigmenterad den är? Men gud, vad gjorde jag nu? Lipgloss. Som sagt, jag har verkligen börjat gilla läppglans på senaste. Här smakar dock jord. Men det var fin, eller? I like it. I really like it. Vad var det där nu då? Var det där bara 10? Ja, det var det nog. 11. Nu tänkte jag bara, åh, förlåt att det luktar så illa här inne. Harley fes precis. Och så är ni ju inte här på riktigt. Sorry. Sedan är det en penna i medium dark, en brun penna faktiskt. Spännande. Riktigt spännande, det tror jag aldrig att jag har fått i en teknik eller så. Easy brow står det. Medium dark. 12. Helvete vad den här var tuff att komma in i. Där har jag ett lipstick. Det är väldigt mycket svengelska just nu, känner jag. Det här är ett lipstick står det. Det är för att det är så bara. Ett rosa. Väldigt, väldigt fint faktiskt. I like it. Finns det ett namn? Nej. Det finns det sällan på dessa budget utav grejer liksom. 12 var det. Den börjar se rätt sliten ut den här kalendern. 13 har jag nere i botten. Och där i är det en bronzer, I believe. Yes. En brunser. Och bronsen ser faktiskt fabulous ut. Kolla. För mig, absolut. Spännande. Får definitivt testa det här i en video, tror jag. 13. 14. Nu ska vi se. Det här är en highlighter. Superfin. Jag vill inte testa den här nu då. Jag vill egentligen testa den, men jag vill inte testa den ifall vi ska göra en testavideo. Om det är någonting ni vill se. Men den ser skitfin ut. Den ser helt galet fin ut faktiskt. Oh. Highlighter. Det gör mig lite, ni vet, så här. Mycket sådär. 15 place. Thank you. I found you. Här är det något. Jag vet inte, det är lite oklart. En hårklämma. En hårklämma. Söt. Den tar vi. Taget. Nummer 16. Är det en ögonskuggspalett som vi inte ska slänga i marken. Sunkissed Back to Natural. Det ser lila ut, det ser bronsigt ut. Åh jävlar vad drömmig. Åh jävlar. Oh, jag har så mycket att leka med nu hörni. Jag får ont i huvudet bara jag tittar på det. Lucka nummer 17 är en mascara tror jag. Mega Hold Lash. Mega Hold Lash Mascara.
spännande. Jag tror att många skulle uppskatta en mascara i kalendern faktiskt. Nu ska vi se här, nu rev jag, aj. Nej, jag skar mig. Aj, jag rev mig på, kalendern börjar vända sig emot mig nu. Jag flyttade två kalendrar som ramlade ner på min fot som jag snart ska spela in. Och jag skar mig, det blöder. Kartong nummer 18, de börjar vända sig emot mig nu. Det blir inga fler kalendrar nu. Hörrni, nu ska vi se här. I nästan så är det ett lipglas. Och det är ett betydligt mer rosigt lipglas. Men alltså nu när jag har haft det här på en stund det första, det känns riktigt bra på huden. Eller på läpparna. Och sen ska jag ta en liten... mangojuice. Åh, det blöder. Ja, continue. Lucka nummer 19. Då ska vi se vad du gör med sig i dig, lilla vän. Ett nagellack. Och det vet ni då att jag har ju varit fixat naglarna bra. Det vet ni kanske inte, för det var sa jag i en annan video nyss. Men jag har varit och fixat naglarna idag och jag gör inte det själv utan jag går ut i salong, så super super fin färg dock, det måste jag verkligen ge den, den är typ mörklila. Beautiful, but I will not keep it. 20 är inte långt bort hörni. Och den här vill inte heller, varannan lucka typ vill släppa med sig. Men varannan bara, nej. Där är det ett läppstift igen i en väldigt nude färg som jag tror att många skulle tycka om. I like it a lot. Det här ser ut som Twig ifrån MAC. Om det säger någon av er något. Åh gud vad det där kommer göra ont. Papercutet alltså. Lucka nummer 21 har jag här. Och nu börjar jag riva i kartongen. Och där är det en lip liner i oklar färg. Nej. Det är ingen färg men den ser fin ut. Den ser ut att kunna matcha utav läppstiften. Lip liner, nice. Nice, nice, nice. Ja, det är 20, det var 21 va, eller? Ja, 22 är här nere. Då river vi kartongen lite igen då. Ett strassstel är det. Ah, det är såna här små gems som man kan sätta i ansiktet. Jag gillar verkligen det. Osäker om ni kanske skulle göra det, men jag gör det. I like it. 23 har jag långt här uppe. Nu börjar jag som sagt då bryta upp den här stackars kartongen. En liten pennvässare. Lite bittert på lucka nummer 23 eller? Men en liten pennvässare, nonetheless. Lucka nummer 24. Och sedan är det ju den här bronsen i mitten då. I lucka nummer 24 så är det ett naglack. Som jag la på marken. Where did you go little friend? Åh, inte så långt bort. Ett ljusrosa nagellack var sista luckan. Men den sista luckan är ju bronsen som är här. Som jag absolut ska visa er såklart. Super, den var jag jävligt taggad på. Det är Dreamstar Bronzer. Alltså den här ser jättefin ut. Verkligen. Hårspännet satte sig ju bra här. Den här gillade jag mycket. Skoj! Alltså det här var en av de bästa, riktigt billiga kalendrar jag har öppnat. Jag tycker att det är en skön variation utav skuggor, pennor, små skittillbehör liksom. Men jag har gjort en hög här med de grejerna som jag tyckte var riktigt, riktigt bra. Och vet ni vad som är mest där? Det är de här små ögonskuggorna. Alltså de ser jätteväl komponerade ut. Alltså bra blandning utav färger. Highlighter, bronzer och blush ser också helt fantastiskt ut för min hudton. Eller något mörkare, men min hudton. Så de här är jag jättetaggad på, det brukar jag faktiskt inte vara, om jag ska vara ärlig. Men jag är det. Det är faktiskt ganska mycket som jag tror att jag ska spara här själv. Det var ju synd att jag slängde en åt pipsvängen då, men vi kan hoppas att det är någon sån här fin kvalitet. Så, tack så mycket för att ni tittade på den här, när jag öppnade Sunkist adventskalender. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Lämna gärna en kommentar. Var med och tävla de andra kalendrarna för all del. Följ mig på Instagram, slå på klockan. Gör det som känns bra för dig. Ha en jättebra dag nu. Nu ska jag springa och fortsätta öppna ytterligare två. Så att ni får någonting fantastiskt att göra under kvällen. Vilket jag antar att ni gör eftersom du just nu tittar på den här. Ha det bra!